Med knappt en vecka kvar till jul förbereder volontärerna på Stadsmissionen för årets firande. Det gäller att barnen får klappar som passar någorlunda för deras ålder. Ha vantar. Ja, men det kan ju vara en 17-åring. Ja, perfekt tycker jag. Man räknar med att 200 personer kommer hit på julafton, framförallt barnfamiljer. Det är en stor samling, härlig gemenskap. Vi äter tillsammans och så kommer tomten och delar ut julklappar. Alla de här klapparna är gåvor från privatpersoner och företag. Och trots att årets julhandel återigen väntas slå rekord så vittnar både Stadsmissionen och Rädda Barnen om ett unikt drag i bössorna. Ja, vi har tittat på siffrorna för november nu och det är ju så att december är den stora insamlingsmånaden för oss. Men fram till och med november nu så är vi nära en 20% ökning jämfört med förra året. Vad tänker du kring det? Jag tänker att det är nog så att man mer och mer gemene man vill vara med och hjälpa till i samhället idag.